Tobbes andra avdelning 1, Cade Griff, var ute och värmde i bakvarv som vi säger. Daniel Redéns Franzo som gör debut för honom. Daniel var väldigt nöjd, det såg bra ut och han ska tävla i en jänkarvagn för första gången. Nummer 3, Dante Buco. Jag har snackat mycket om Colginis såklart idag. Det har gått bra för dem. Värmningen har varit bättre slaget. Här är det första varvet. Vi har visat bilder också när han klippte i ordentligt. Ja, han fick sträcka ut efter mål och det var en löpsugen Dante Buco som äntrade banan. Han är redo för fight. Titta, vad läcker han ser ut. Nummer 3, Dante Buco. Nummer 8, Lionel. Ja, här fastnade vi verkligen, du och jag, Patrik. Lite rund om magen, men oj så fin och kaxig han var när han kom ut och värmde. Det var ett superintryck och Göran Antonsen som äger sa, aldrig känt honom finare. Jag har sett On Track Piraten, jag har sett honom säkert värma utan att ta i uppemot 100 gånger av hans 117 starter. Jag vet faktiskt inte, Patrik, om jag har sett honom så här fin, så här alert, så här bra tryck i steget. Framförallt in i svängen efter mål här så var det otroligt bra på en trackpirat. Ja, Hans Strömberg satt och bara njöt där bakom hästen. Världens bästa dalahäst är tillbaka i Sverige och han älskar ju det här loppet också. CL Müllers Memorial, han är i toppskick. Mm. Visst såg det ut så? Det tror jag absolut och han kommer göra sig gällande. Han trivs ju också med de här förutsättningarna. Anrikt lopp i höstrusket som vi har framför oss. Christian Lauritz Müllers Memorial med en 500 000 till vinnaren. Distansen är utslagsgivande och det är Lutfi Colgjini som sitter med trumf på hand eftersom hans son Adrian kör en av förhandsfavoriterna. Dante Buco och familjen Colgjini har ju, ja, de har varit oslagbara idag. Mm. Ja, det var en mardröm för konkurrenterna. Hur vinner Dante Buco om han får världsartisten Åtta Lionel på sin utsida? Ja, i normalt fall så mår han ju så där, men det är att Lionel kommer tillbaka efter lång frånvaro så att han kanske inte, han ska ju vara på topp i januari. Men av vad vi har sett och hört av Göran Antonsen så kommer vi nog få se en väldigt bra prestation. 35 000 med seger för Dante Buco på V75, 22 000 med Lionel. Och det är miljonutdelning på någon av hästarna, kanske, eftersom vi vet ju inte hur mycket det blir på de hästar som det är asterisker eller stjärnor på. Där hade ni potentiell boost, där har ni V5 med seger för Lionel, 4600, 5800 med Dante Buco. Och här också hästar som ger över 200 000, alternativt att ingen har alla rätt på V5. Och i vänsterkant dagens dubbelodds, och Anders Malmroth, han fastnar vid Dante Bocos odds där 25 gånger. Ja, dagens dubbel lever ju så. Det går det trevligt. Patrik och Patrik, de ska nu få strö lite superlativ över den här hästen. Ja, vi gör det så gärna. Nummer 3, Dante Buco. Här är nummer 7, Zenit Brick, som också har sett fin ut idag. Det är en uppstickare det. Nummer 3, Dante Buco, som ser jättefin ut. Men jag kvarstår det vi sa tidigare inför dagens dubbel här. Gällande matchen mellan Dante Buco och Lionel. Ja, Lionel tycker vi härifrån ser absolut bäst ut. Det är så lite som skiljer, men han är i sånt härligt mode. Så fin ut han är nu, Lionel, med bara minuten kvar snart. Ja, det är klart, Dante Buco ser ju strålande ut. Men det klippet han har i steget, det studset, det baktrycket han har, Lionel, inför starten här idag. Ja, även om han är lite rund i magen så ser han ut att vara i form direkt, så att säga. Jag tror inte att han är i behov av lopp i kroppen, även om formen totalt inte är på topp. Här är Kristoffer Eriksson. Vad han för tankar bakom hederskillen? 12-årige springer de. Springer de har verkligen kanonform på sitt sista säsong. Och från dagens tiondespår så måste vi ha riktigt tur med positioner över den långa distansen. Men har vi tur så är han mycket väl på målskyttet. Vi pratar om en häst som på sin sista tävlingssäsong varit med i elitloppet och haft en av sina bättre säsonger i karriären. 12 år ung är han. Och om det faller in då att ingenting oförutsett händer eller så, så ska han göra sin sista start på hemmabanan Halmstad i slutet av året. Och det är en sån underbar saga, så det är helt fantastiskt. Han ser så pigg och glad ut och mjuk och smidig, trots att han är 12 år. Han är ju i princip pensionär. Han är ju i alla fall efter årsskiftet, men alltså, om jag blir så här pigg pensionär när jag är gammal, då blir jag överlycklig i alla fall. Har du någon kontring på det? Nej, jag kan bara instämma. Och vi såg en annan 12-åring här i veckan, Nahar, vann lopp också nu under sin avslutande säsong. Så att, ja, det är ett tecken
på vad vi har för transport här i Sverige. Höjdpunkten, russinet i kakan den här höstomgången från Jägersro väntar er om 100 meter. Då släpper startbilen fältet. Här är Ciel Müllers Memorial 2017 över långa distansen 2640 meter. Nu kör vi V75 avdelning 7. Där har vi börjat. Det är en jämn inledning mitt i banan där vi har laddandes. Kolla på nummer 6, Westerborn, det är News som nästan följde bilen. Invändigt nummer 3, Dante Boko, som provar att ta emot in i den första svängen. Och nummer 6, Westerborn, det är News kommer inte förbi. 3, Dante Boko är där. 8, Lionel på gång ut i tredje. Ja, Göran Antonsson är offensiv. Och han trycker till det fram igen nu. Ja, men jag tror att man kommer släppa till nummer 3, Dante Boko, i ett andra skede. Och nu försöker Göran Antonsson hitta ner och gör det också med Lionel i andra spår. Det är bakom nummer 5, Uso Chossilin. Det är när vi kommer ur den första svängen. Leder gör 6, Westbonny News ut då. Dante Boko med Adrian Kulgini. Ja, nu kommer man släppa ledningen till Dante Boko. Man fick överta ledningen och då får Lionel gå utvändigt om ledaren. Det blev ju så när nummer 5, Uso Chossilin, valde positionen som sexa på innerspår. 8, Lionel. Först ytter alltså. Samtidigt som vi har nummer 3, Dante Boko, där framme i täten. 2 i andra spår en bit ner. Kolla på Neon Track Piraten. Han är så pigg så han inte ens kunna hålla honom där bakom i ryggen i takt. Ja, det går väldigt sakta det här läget och nu går Johnny Takte på här med Ontrack Piraten som älskar det här loppet, Ciel Müllers Memorial. Så är det, han har vunnit 3 av de 4 senaste upplagorna. Här kommer han dessutom i god fart, 9 Ontrack Piraten. Då smög man ut också med 10 springer om i andra spår. Upp till 1000 meters passering, galopp längre ner för 11, 18 line, varvet på för den här klassen. Ja, det är kallblodstempo. Sett till vilken kaliber det är på de här djuren. En 16,1. Ja, det går väldigt, väldigt sakta nu och har gjort det i flera hundra meter. Vi ser att Redéns nyförvärv också. Nummer 1, Kai Griff, sitter i tredje invändigt. Men det är 3, Dante Boko, som leder med 1400 meter kvar. Nummer 6, Westerborn News, i rygg på ledaren. Först ytter, nummer 9, Ontrack Piraten, som gör sin 118:e start idag. Andra ytter, där finns nummer 10, Springer om, som är inne på sin sista tävlingssäsong. Långt nerifrån. Provar nu nummer 12, Alfa Stavinci. Tredje ytter för nummer 8, Lionel, där bakom 7, Sinitbrink. Ja, nu ska vi se vad Göran Antonsson gör här. Om man går redan i det här skedet eller om man chansar att sitta kvar. Nu är Villa tvungen att gå, väl? Ja, han måste göra det, för annars måste han lita på turen. Och jag tror inte att han har någon större lust att göra det. Han kommer nu först i tredje spår. Och det framme så har det gått otroligt långsamt. 1500 meter på en 16,5. Nu borde det finnas mycket spring i benen för nummer 3, Dante Boko, som leder ut på slutrundan med 9 on track piraten på utsidan. 8, Lionel är på gång där ute i tredje spår. Får dra med sig där bakom nummer 7, Zenit Brick. Ja, och Lionel får göra allt grovjobb nu under slutvarvet, samtidigt som det kommer gå rejält fort fram under slutrundan. Dante Boko ser mäktig ut. Neon Track Piraten har krafter kvar, smeta i andra spår också för Johnny Takter. Ryggledare nummer 6, Westerborn News. Vidare i spåren, här kommer 8, Lionel. Där bakom följer 7, Zenit Brick, och 12, Alfa Stavinci. 2000 meter, nu har man skruvat tempo. Ser du tiden uppe där i högerkant på bild? 500 meter mitt i loppet på slutrundan. Överkant 10. Ja, och Adrian Collini sitter väldigt lugn i vagnen med 3, Dante Boko. Han har loppet i sin hand som det känns. 8, Lionel har lite bekymmer ute i tredje spår i nuläget. Neon Track Piraten finns som etta i andra spår. Är det någon som kan utmana? Här kommer nummer 7, Zenit Brick också. Ja, nej, det ser ut som att det är Collini fram och baklänge som det var det hela dagen. 8, Lionel provar via tredje spår när upploppet är kvar. Så har vi nummer 3, Dante Boko. Adrian Collini blickar över höger axeln. Lionel gör det jättebra i comebacken. Här kommer nummer 7, Zenit Brick också, men där framme så är det 3, Dante Boko, som har greppet om det här och kommer att vinna. Collini, vilken dag de har. Dante Boko vinner Müllers Memorial. Ja, det är bara att ta sig hatten. Vilken triumf och vilken dag för familjen Collini. Och jag kan inte nog understryka hur jag tror att Ludvig Colgini mår efter det här. Efter en tung period i stallet där hästarna inte levererat, och idag så vinner de med allt när det gäller att visa upp sina främsta på hemmabanan. Det här var lite grann från förr i tiden. Då var det så. Det började så här bra. Man kunde se hur inledningen var för en Colginis, deras stall. Mm. Då bara rullade det på. Då flöt det, då var allting där. Sen har jag inte fått den där känslan riktigt att det varit på det här sättet. Och alla presterar. Ska vi lyssna på honom? Ja. Varsågoda. Ja, vad känner du, Lutfi, efter den här uppvisningen? Ja, men det är underbart att han gör sådana prestationer. Hästen i och för sig fick han ju tempo. Tack så mycket, Hans. Tack. Vi hade lite tur. Vi vann ju spårlottningen. Och så Adrian kör perfekt när han beslutar sig för att släppa fram Stefan och sedan få överta. För han visste ju att Stefan egentligen ville ha rygglopp på hästen. Och han förivrade sig inte och hästen gick undan på ett bra sätt till slut. Hur stolt är du över din son? Ja, men han...
Han blir ju allt bättre och bättre. Han kommer, jag är säker på att han kommer att tillhöra absoluta eliten i Sverige i framtiden. Det är jag säker på. Grattis. Tack. Jag ställer ingen fråga. Det här var ju löjligt lopp. Det var ju... det var ju... Jag vet, vi kör liksom 16,5. Det var ju lite bäddat för att det skulle bli så också. Men det är klart att jag skulle vinna idag. Är du förbannad att du inte blev synad? Ja, det är jag. Vad säger du om Dante Bocco idag då? Vad får han för betyg? Nej, men det var ju liksom... Han var så jäkla fin. Han var på bettet hela vägen. Han brukar inte vara det. Han brukar förrycka tussarna redan efter 500 meter. Men idag var han faktiskt riktigt fin. Så jag är jättenöjd. Det är bra. Det är ägaren också här. Det är bra. Ja, det är bra. Det är bra när ungjävlarna tar över. Ja, ja, visst. Ungjävlarna tar över. Vad placerar du den här segern på din egen meritlista? Just i år så är det ju typ det näst största jag har vunnit i år. Det har varit ett dåligt storlopp så, men det här var skönt. Det var bra pengar, det är hemmaplan och vi har vunnit 4 V75-lopp idag. Det här är lekstuga för Colgjini. Det har varit lekstuga idag, du. Grattis. Tack. Ja, och det är... Det är så vi var vana i alla fall att det såg ut på Jägersro, att det var den där vinröda dressen med det albanska märket på hjälmen som liksom susade runt alla konkurrenter. De var chanslösa. Om de inte ville släppa ledningen och brottade de sig till ledningen och vann ändå. Och det är så det har sett ut idag. Vi är strax tillbaka efter en liten paus. Dante Bocco vinner, men Anders Malmrot, han surade till lite under loppet. Varför får ni veta strax. Stuga. Det var så han sa, Adrian Colgjini, efter att V75-dagen är över och kan sammanfattas med familjen Colgjini som suveräna segrare. Det här gillar inte Anders Malmrot. Nej, men det är det här. Där är det Kristoffer Eriksson gör ju en klockren start och ska få ryggledaren och springer om. Men här kommer man ju överens om ett skiftbyte. Man hade en liten chitchat i första sväng och säger att jag kör till och så släpper jag sen till dig igen. Nej, jag gillar inte det där alltså. Varför? Nej, man snackar inte i loppen. Han har dödens där Söderqvist och Kristoffer Eriksson ska ha ryggledaren på sin fräcka start. Nu vart han fintad helt på det för tredje invändet och går i mål med alla krafter kvar också. Så att springer om chanser blev förödande mer än den man redan. Slutsegen, den hade väl hamnat där den hamnade ändå? Ja, det hade den absolut. Alltså jag förstår vad du menar, men här behöver man inte chitchatta i loppet om man säger. De är så pålästa båda två. Adrian Colgjini vet ju att Västerbonde News gärna vill ha en rygg. Och han vill nog inte offra mer. Sen kan jag tycka det är surt, absolut jättesurt för Kristoffer Eriksson. Det som hade varit ännu värre, det var om Springer om och Kristoffer Eriksson hade släppt över ledningen till Adrian Colgjini och Dante Bocco. Då tror inte jag Adrian Colgjini, då hoppas jag inte att han inte gjort så kanske, för det är en hederskodex. Men i det här fallet, Adrian Colgjini gör ju allt för att vinna sitt lopp. Och de behöver inte prata loppet, de är så pålästa, de vet hur det blir ändå. Så. Men att de pratade med varandra, det syntes väl tydligt på bilderna ändå? Ja, men det... Ja. Men de förstår ju, det är underförstått. De behöver inte säga vad de ska göra där. Dante Bocco, hur bra var han då? Ja, han var väldigt, väldigt bra. 13,9 segertiden, inte särskilt märkvärdig ändå. Men det var ju inget tempo på vägen. Men det var lite, han vann ett sånt här lopp i fjol, vi pratade om det någon gång innan också, på Åby. Det var 3 varv. Det var 16,5, vi kan köra typ på 2 varv då också. Och så avslutar han med en 11 runda och det går inte att ta någonting då. Men just det här att han har både sprinteregenskaperna som han har visat och de här... Stayer. Ja, det är en komplett häst. Vi har fått loppresultatet och då kan vi redovisa boost för den här lördagens V75.